Idag, kära vänner, så ska vi ha fokus på 2D-tekniker i Unity. Vi kommer att spendera dagen med att göra ett spel som jag kallar för Robot Sisters. Är det någon som har spelat Gaiana Sisters på Commodore 64 kanske? Nej, då var ni för unga för det. Ja, det var ju tråkigt, men det kan bli kul idag i alla fall. Vi ska använda oss av 2D-tekniker idag i Unity. Vi kommer att göra ett spel, ett plattformsspel som går ut på det att vi har en gubbe som springer och hoppar upp lite Super Mario-aktigt, och på vägen så hittar man olika pickups och så vidare. Så jag tror det var i version 4.3, om jag inte minns helt fel, av Unity för några år sedan som tekniken att göra 2D-saker kom på riktigt. Så det ska vi köra idag. Vi kommer att lära oss vad en sprite sheet är för någonting och hur man använder sprite sheets för att smidigt animera objekt och så vidare i Unity. Så 2D-tekniker står på tapeten idag. Så nu kör vi hårt och får ett kul spel att spela hela kvällen.